Kristoffer, välkommen till AIK. Stort tack. Berätta, hur känns det att vara här? Nej, det känns jättebra. Hemma i Stockholm igen och spela för den här klubben känns jättebra. Nej, men vi har precis tecknat ett avtal för resterande del av säsongen med Kristoffer Nordfeldt. Han har dels varit här och tränat med oss individuella pass med Kenny här under en tid. Och det ser ut, lyckas vi också hitta en lösning, vilket känns otroligt bra. Vi hamnade i en inte optimal målvaktssituation från start här, där Jakob Haugard har haft en problematik som vi inte riktigt fått bukt med, och däremot fått positiva signaler fram och tillbaka, men det har inte hållit. Så att vi har jobbat på att försöka hitta en bra lösning, och dels kortsiktigt men också i det längre perspektivet. Men nu är Kristoffer här och hoppas att han kan med och bidra redan med start nästa vecka. Att komma till AIK i den positionen de befinner sig nu, dagen efter en derbyseger, vad säger du om det? Nej, men det är jättekul. Fightas för titlar och försöka uppnå någonting tillsammans de här sista månaderna på säsongen. Vad är målsättningen för dig personligen under hösten? Nej, men såklart komma in och hjälpa klubben så gott jag kan, och så tar vi det därifrån.